Ja, dieseln kostar nästan 27 kronor här per liter. Så när som på 24 öre. Jag står på en ordinär mack någonstans i Sverige. Ja, vad säger vi om det här, Martin Kinnunen, som är Sverigedemokraternas miljöpolitiska talesperson? Det är horribelt naturligtvis, och det är ju ett resultat av regeringen och riksdagens politik att dieseln är 5 kronor dyrare i Sverige jämfört med vad den är i exempelvis Tyskland. Och det här gröper ju ur semesterkassan för många människor, så att det är horribelt får man ju säga. Ja, för det här handlar om reduktionsplikten, och där ligger vi på en betydligt högre nivå än vi behöver göra för EU-reglerna, eller hur? Ja, precis. Alla länder drabbas ju av höga oljepriser, men i Sverige så drabbas vi ännu mer just eftersom vi blandar i så väldigt mycket dyrt biodrivmedel i bränslet. Och det här gör ju att priserna blir betydligt högre än i Sverige, och det här måste vi försöka ändra på. Men du har lagt ett förslag i riksdagen där vi skulle få reducerade drivmedelspriser. Vad händer med det? Ja, jag kan bara beklaga, men vi vill ändra på reduktionsplikten. Vi vill ha ett skarpt lagförslag. Tyvärr så röstade 7 av riksdagens 8 partier nej till detta. Annars hade vi kunnat sett fram emot en prissänkning på kanske 4-5 kronor på diesel till årsskiftet. Men nu blir det inte så. Ja, det är konstigt, för Moderaterna har ändå själva gått ut och sagt att de vill ha en sänkning. Varför röstade de inte med er, tro? Det är svårt att svara på, men det är ju positivt att Moderaterna verkar, de är på väg att ändra sig. Men fortfarande så har man ju inte satt ner foten om exakt hur man vill ha det, va. Men vi kommer ju naturligtvis trycka på, framförallt efter valet när vi har direkt påverkan på regeringens politik. Men du, vad får du som ändå jobbar med de här frågorna dagligdags, va? Vad får du för reaktioner från vanliga människor? För det här är ju, precis som du sa, horribla priser. Ja, det är såklart en fråga som påverkar allt fler människor, och det påverkar ju inte bara människor när de kör bil eller ska på campingsemester. Det här påverkar ju människor när vi handlar i matbutiken och påverkas av de högre transportkostnaderna som slår över på mat också. Så att det här slår ju brett över hela samhället och drar ju upp inflationen ännu högre. Ja, tack så mycket, Martin Kinnunen, som då är Sverigedemokraternas miljöpolitiska talesperson. Jag säger så här, vi verkar få leva med det här ett tag till, så att vi får se vad som händer. Vi lär återkomma till frågan. Jag heter Kristoffer Jarnvall, jag gör det här på Riks.